Människan har svårt att vara med sig själv därför att vi vet att vi inte är sanna mot oss själva väldigt ofta. Vi gör det som vi tror förväntas av oss. Omvärldens, omgivningens krav. Och naturen ger möjligheter just att koppla upp sig mot ett större sammanhang och liksom få bort en massa distraktioner och stress. Att gå ut i naturen, det har människan gjort i alla tider. Jesus stack ut i öknen, Buddha satt under ett träd, Mohammed gick in i en grotta. Så alla myter om när människan har försökt skaffa sig visdom har inneburit att man har satt sig för sig själv ute i naturen någonstans. En nature quest ger en möjlighet att få kontakt med andra livsformer, livsenergin generellt som naturen har. Det är många deltagare som säger att de kan sitta och följa en skalbagge och se hur den jobbar och kämpar och sånt där och de blir helt förälskade. Jag menar, är man ute en vecka eller 10 dagar eller upp till en månad och bara umgås med liksom djur och natur som finns runt omkring så får man ju en speciell relation. Det blir ju liksom family. Det ger också kanske en större motivation att engagera sig för just det med hållbarhet och våra barn och barnbarns framtid. Alltså deltagarna, när de kommer hemifrån en nature quest så vill jag att de ska ha fått den där kontakten med sig själva, att de har lyssnat på sig själva på riktigt. Och kanske inte fått svaret, men de har åtminstone sett de frågor som de måste hantera. Och kanske också fått en ökad tillit till att svaren finns inom dem och i bästa fall också hittat den där kompassen som vägleder dem vidare i livet.